ingenting. Shit, alltså vi där kunde vi dött, Mille. Akta Putte! Nu kommer vingen! Det small till och det var den kraftigaste smäll jag har hört alltså, i hela mitt liv. Och då har jag varit med när blixten har slagit ner och du vet, så här, det var ingenting mot den här smällen som blev. Och vände mig om och jag bara ser ett stort moln av små delar och hur vingen liksom går av mitt framför ögonen. Och jag bara skriker till min kompis att han ska springa för livet liksom. För han stod ju i princip nästan under själva explosionen. Och det här molnet av delar ifrån den här vingen. Men jag i alla fall tog båda barnen och sprang ännu längre bort. För man vet ju liksom inte om hela den här stativet, hela stora stolpen eller vad man ska säga, skulle rasa också. Och han springa till bilen. Och backa allt vad han bara kunde liksom. Och vi stod lite så här tokigt till. Akta Putte! Nu kommer vingen! Men vi klarade oss oskadda i alla fall. Men jag kan säga dig, det där molnet och den där smällen. Jag har nog inte sovit någonting i natt nästan. Eftersom jag legat och tänkt på det här. Ja, alltså, jag trodde inte det var sant. Alltså, det kändes som en film liksom. Alltså, det smällde så högt liksom, och det var verkligen en explosion. Utan, alltså, hela vingen exploderade. För det var säkert en miljard så här, delar. Och den var typ lika stor som en normal skärbräda liksom. Alltså, det var sådana delar och större delar. Och hela backen var ju helt täckt av delar ifrån den här vingen liksom. Och sen att jag hade min son med mig liksom, och det är det som är det värsta liksom. Alltså mig stundade jag i själv, alltså bara ingenting hände dem liksom. Det var det som var i tankarna. Men inte en enda skylt om att det inträder på egen risk eller är förbjudet område finns alls i, överhuvudtaget någonstans i närheten av de här snurrorna. Och det borde ju verkligen komma upp sådana skyltar, eftersom att vi skulle lika gärna kunna alltså, varit försvunna idag. Så det är ju väldigt konstigt. Kom, Saga! Den gick sönder! Åh, kom hit. Det här är ju verkligen inte okej. Hade det hänt min son någonting, då vet jag inte vad som jag hade gjort